Men du, är den ena? Men vad är det brottningskamp som håller på att ta ihjäl varandra? Eller ja, är det? Det var det jag tänkte. Jag tror inte att det är parning. Nej. Det var väldigt speciellt. Och den stora bamsen där, ja, vet du. Ja, det är ju det. Vilket skådespel. Ja. Men den skärten på... Nej, du, de håller ju, det är ju en som håller på att ha ihjäl den här. Ja, jag tror det. Ja. Är det en mördarbil eller? Jag vet inte. Man kan ju inte den här världen. Nej, precis. Jag filmar så får jag fråga de som kan. Ja, jag har aldrig sett något sånt här. Nej, inte jag heller. Jag tänkte det var så... Och stora. Ja, det är riktigt bamse, vet du. Det är rent krig. Ja. Ja, som man får se när man är ute och går bara och njuter av dagens. Ja. Så ser man det här. Du har ju tålamod att filma länge. Ja, jag tycker det är värt det. Ja, jag ska bara ta några en liten snurr. Jag har ju aldrig sett något liknande. Nej, inte jag. Man undrar om den äter upp den. Om den ena äter upp den andra. Det ser ju så ut. Jo, men den är... Titta, jo! Ja, du vet, den är död. Nej, men då, usch. Nej, det här var läskigt. Ja, det här, alltså... Jo, men det gör ju det. Jag tror det. Jo, den är ju död. Den är ja, ju, den är ju det. Den är ju det. Så om det är någon AZ, vet inte jag. Så ser jag, han mumsar för gott. Ja, jo, nu, oj, nu, alltså. Det är lite makabert. Frågan är, det samma, du vet att, är det samma så? Jag vet ju, och fy, och så ja. Drar den. Ja, oj, jäklar, det var tung. Oj, den är ju tung nu. Ja, visst. Och nu ligger... Men gud, vad du får bra. Ja, nu försöker den flyga iväg, vet du, med bytet. Men den orkar ju inte. Nej, det är för tungt. Kolla här. Jag kan inte få på det. Men... Det är nästan så att den fattar. Ja. På film. Ja, det var häftigt.